Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Yes, surt att förlora. Tycker att en ganska jämn match. Första perioden helt jämn tycker jag. Tajt, inte supermycket vassa målchanser på något håll. Ställningskrig. Andra perioden fortsätter. Vi får några byten lite längre i egen zon. Men ändå ganska lugnt tycker jag. Sen blir det en utvisning och ett boxplay och Örebro lyckas etablera ett långt anfall. Så jag tror våra boxplaykillar har varit inne i 1.20 upp mot 1.30. Och det blir väl det som blir avgörande i det boxplayet, att vi orkar inte riktigt hålla ihop och hålla positionerna och arbeta fullt ut. Och det blir ett mål. Sen glider det lite över till Örebros fördel. Ju längre matchen lider, och sen så blir det ju, jag kommer inte ihåg när det blev, det 3 utvisningar för oss i sista perioden när vi är i ett jagarläge, och det gynnar ju oss inte och gör ju också att vi inte riktigt kan varken mobilisera kraften eller ha manskapet för att jaga kapp. Ja, god kväll då. Ja, vi är jätteglada med vinsten. Det är Rögle. De förlorade sist och visste att de skulle komma taggade ikväll och göra en bra defensiv match och spela tight i sin zon. Och det gjorde de ikväll. Vi fick inte så mycket, precis som Roger sa i början. Sen fick vi där powerplayet där och vi kunde få det viktiga 1-0-målet. Så vi hade en ledning att spela på, och det är ganska skönt det här. För det kan, momentum kan svänga åt båda sidorna när det är en tight match. En studs hit eller dit. Så att, sen tyckte jag tredje, då spelar vi bättre. Då stänger vi ner matchen bättre. Vi får mer tryck på dem i deras zon och vi får ju faktiskt några powerplay-chanser också och får lite momentum där. Så det är riktigt bra dagsverk. Jag tycker hela laget gör en bra insats. Vi spelar med alla spelare och Glenn gjorde bra när han kom in där också och satte press på dem och smällde på. Och sen är det kul då med er att få en shoutout direkt efter sina landskamper. Så att, vi är jätteglada över de här 3 poängen. Nu är det 2 vinster i rad för oss och det är bara att fortsätta jobba. Ny match på lördag. Tack!